de in och Ilja, det såg väldigt fint ut av det vi såg. Hur kändes det själv? Det kändes bra. Det var lite synd bara med lotsen som blev en dubbel. Men jag var nog lite för taggad kanske. Och ville allting lite till, alltså lite mer. Så, men när jag gjorde den så tänkte jag mer. Men nu kan jag bara ge hjärnet och göra allting. Alltså allt annat mycket bättre. Och le lite framför kamerorna. Var lite glad och bara ha kul och visa vad jag kan. Vad fanns det för känslor inombords innan, precis innan du gick ut? Var det glädje eller nervositet? Eller? Det var mest glädje och mina muskler eller så här, kroppen var lite speedade, eller vad man ska säga, så man ville lite extra. Blev lite snabbt, så jag var tvungen att tänka om och göra allting lite långsammare. Ja, men det är bra. Bra svårighetsgrader hade du, eller höga i piruetterna, vad säger du om dem? Det känns bra, för jag försökte verkligen i dem. Men det blev en liten miss på hoppeligg-sitten, men jag kämpade för, blev en liten, ja. Men jag kämpade till den och försökte göra allting annat bättre. Vi såg precis innan att din tränare Cecilia sa någonting till dig, vad var hon sa? Att jag ska ta en sak i taget. Och verkligen ta det lugnt och ha kul. Det var det. Och det var det du hade också? Ja. Tack så mycket, Ilja. Varsågod.